Då tar vi och går vidare och istället ska det nu handla om kriminaliteten. Och vi börjar varje ämne med en duell. Och nu välkomnar vi fram Miljöpartiets Märta Stenevi och Kristdemokraternas Ebba Busch. Mäns våld mot kvinnor har hamnat i fokus den senaste tiden. Fem kvinnor har på kort tid mördats av en man som de har haft en nära relation till. Ebba Busch, vad vill ni göra för att stoppa det här våldet? Vi vill ge Sverige en ny regering. En regering som lägger all kraft på att ställa sig på brottsoffrets sida. Att skydda brottsoffret, inte skydda honom, inte skydda förövaren. Och det finns väldigt goda intentioner ifrån alla partier. Det finns ett enormt engagemang i Miljöpartiet för de här frågorna som jag lovordar, och att regeringen har höjt till exempel anslagen till kvinnojourerna kraftfullt. Det är någonting som vi välkomnar och stöttar. Men tittar man på verkligheten bortom orden så är det de facto så att det straffar sig inte idag i Sverige att bete sig som ett svin mot kvinnor. Att våldta, att slå, att hota, att trakassera. Det är alldeles för många utav de här förövarna, männen, som går fria på gator och torg. Och det är alldeles för många kvinnor som idag tvingas möta sin egen förövare. Det måste vi ändra. Men vad vi framförallt behöver ändra är att de här brotten aldrig ska begås. Jag pratade i förrgår med en ung tjej, 14-åring i Malmö, som har startat en podd, Sluta tafsa. Därför att hon och hennes kompisar fortfarande 2021 drabbas i sin skola, i sin klass, av sina jämnåriga, av att de tafsar, att de trakasserar, att de går på. Om vi måste både klara att bura in de män som slår, som dödar idag. Men vi måste också börja arbeta med de unga killar som håller vid liv den här kriminaliteten och som håller vid liv det beteendet som vuxenvärlden ser bort ifrån. För när jag frågar Mona, hur reagerar de vuxna i din skola på det här? Så kommer fortfarande det här gamla, pojkar är pojkar, han kanske gillar dig. Istället för att man faktiskt går på direkt från början. Och ni, den här nya regeringen, vill den regeringen fortfarande stryka de skrivningar om att bryta destruktiva mansnormer som finns i läroplanerna? Vill den här, tycker den här kommande som regeringen du drömmer om fortfarande att genusvetenskap är någonting flummigt, någonting vi inte behöver hantera, trots att det ser ut så här för 14-åringar 2021 idag? Nej, jag vill ha en förskola och en skola där det finns tillräckligt med vuxna och tillräckligt få barn för att man faktiskt ska kunna se varje pojke, varje flicka så som han eller hon är. Och att det ska finnas möjlighet och tid att bryta destruktiva normer. Det jag tycker är problematiskt, det är att ni fastnar för mycket i den diskussionen och missar det allra mest grundläggande i uppfostran, nämligen att barn gör inte som vuxna säger. Barn gör som vuxna gör. Just det. Och just nu är du en vuxen i regeringsställning som sänder signalen, som sätter tonen, för att använda era ord, att det är att okej att bete sig så här. Och trots att man får en fällande dom när man begått en våldtäkt så går man fri på gator och torg i Sverige. Ni har ingen plan för att bygga ut fängelser. Ja, men vad är er plan för att bygga ut fängelseplatserna? De signalen ni sänder idag är däremot att vi väntar tills brottet har begåtts. Det här är inget problem förrän vi ser de som faktiskt begår brotten. När vi borde arbeta på att ingen kvinna ska bli slagen till att börja med. Ingen kvinna ska bli dödad till att börja med. Och ingen flicka ska bli trakasserad i skolan till att börja med. Om vi inte klarar att ha två tankar i huvudet samtidigt. Om vi inte klarar att både arbeta med det förebyggande arbetet och samtidigt ha stränga straff för de som begår brotten. Då kommer vi inte att bryta med våldet. Det enda vi kommer att göra då, det är just fylla fängelser, men vi kommer inte att få våldet att upphöra. Och jag vill inte att en enda kvinna till i Sverige ska bli dödad. Jag vill inte att en enda 14-åring till ska ringa upp mig och säga jag blev tafsad på i skolan. Jag vill inte sitta en gång till med ungdomar i Borlänge som säger att de kan inte gå in på McDonald's därför att där sitter grupper med pojkar och skriker efter dem eller och försöker tafsa på dem. Om vi inte kan arbeta med det förebyggande samtidigt som vi arbetar med det straffrättsliga, då kommer vi inte att komma till rätta med det här. Och det är det riktiga sveket mot Sveriges kvinnor. Det finns ingen motsättning här.
Du är inne på att göra både och, det är jag också. Jag representerar Kristdemokraterna, Sveriges familjeparti. Det viktigaste förebyggande arbetet man kan göra, det är starka familjer. Det är mammor och pappor som sätter gränser för sina barn. Men det är också att till exempel stötta oss i förslaget om max 12 barn i småbarnsgrupperna på förskolan. Så att förskolepedagogerna finns, räcker till. Därför avancerade teorier i all ära, det spelar ingen roll om inte tiden finns där. Så det kan vi vara överens om. Starka men, familjer där men, både män och kvinnor är hemma har jag helt med om. Absolut. Mm. Men om vi ska kunna gå från ord till handling när det gäller att ställa sig på brottsoffrets sida, då undrar jag, vad är ditt svar till de kvinnor som sitter hemma i tv-soffan nu, som har blivit utsatta för misshandel i sitt hem, utav den man hon varit i relation med? Vad är ditt svar till en unga flicka som har blivit utsatt för våldtäkt men som idag har en förövare som inte har en plats på svensk fängelse? Det svaret är du skyldig. Du är ansvarig för detta. Då är mitt svar, Ebba, att vi har den strängaste sexualbrottslagstiftningen vi någonsin har haft och vi har ökat längden på straffen. Men jag är beredd att se över varje straff som krävs för att hålla män som slår och våldtar borta. Förhandla. Men du har sagt nej till att förhandla. Nej, du har bara sagt ja till ett samtal. Men du låter mig avsluta. Däremot, vad jag också kommer säga det är att jag önskar att hennes dotter inte ska behöva utsättas igen till att börja med. Att hennes dotter inte ska behöva träffa på en man till som inte förstår hur man beter sig i en relation. Och att jag är beredd att sätta in lika kraftiga insatser för det förebyggande arbetet som jag är för det straffrättsliga. Och det är fortfarande den ingång vi måste ha. Det är mitt svar. Men jag undrar, vad är ditt svar till henne när hon tittar på vad som sker med hennes dotter idag? När vi 2021 inte har lyckats bryta om det här. Mer tid för hennes barn i skolan. Mer tid att se dem. Trygga pojkar ger trygga, ansvarstagande män. Men ni missar det faktum att idag så har vi en lagstiftning som letar efter anledningar och undanflykter för att inte fängsla förövarna. Nej, men idag har vi en lagstiftning som ser brottslingar. Stort tack båda två för detta. Tack så mycket.